fan i huvudet. Det var därför jag bara liksom, what the fuck? Jag var verkligen inte beredd på det. De är där inne. Man måste ju lite uppskatta hans mod att han bara springer fram och dunkar dem. Det är en bra strategi. Ja, det är inget wow. Annat han är ju lockbetet. Ja. Jag tror de försöker skydda sin nu. Vilket är en otroligt korkad taktik. Och vi har vunnit! jag såg inte ens att det hände! Det var jag som... Alltså, det var jag, för grejen var det att när du sa det där var ju bullshit, eller att han var modig som sprang fram och klubbade dem. Jag sköt ju ner en av dem, sköt ihjäl honom. Han dödade den andra. Jag kubbade fram en stor AFK. Jag blev först att jag tänkte skjuta bara shit. Men märkte, åh, han är AFK. Då tog jag min sån där jag har challenge att jag ska shiva. Så jag shivade honom. Sköt sönder bomberna de hade där. Satte mig. That's it.